testa Philips nya produkt. Heter Neo Vision. Det är Philips nya arbetslampa. Eller man kan säga arbetsbelysningssystem. Det här belysningssystemet består då utav tre stycken lösa moduler som har otroligt starkt ljus i två steg och finns med magnetisk botten och med en klämma. Så det beror på om man har en magnetisk huvud eller inte. Vi börjar med att sätta ut de här på lämpliga ställen för att visa hur man kan belysa i motorutrymmet. Fördelen med de här modulerna är att man har ett huvud som är vinklingsbart och roterbart, vilket gör att det alltid går att hitta en bra position för belysning. På det sättet kan man lysa upp och fördelen är givetvis att man inte erhåller några skuggor med flera ljuspunkter. Och vi kan ju också testa att sätta på lite starkare ljus och trycka ytterligare en gång för att få en boost-funktion. Sådär! Så på det här sättet så lyser vi upp hela huven. Själva caset, där stoppar man ner produkterna och laddar dem. Och det tar cirka 2 timmar till full laddning. Givetvis är Neo Vision både stöt- och vattentåligt. Så vi kan ju testa att tappa en sån här i backen och så ska det givetvis hålla.